Välkomna till Västerbacken jagar. Lite blåsig vårvinterdag. Idag ska vi kolla på lite rökning utav viltkött och annat med den här Borniak-röken som jag har köpt från Smart Fritid. Smart Fritid, väldigt bra leverantör. De har dels de här Borniak som är dyrare, men de har ju också den lite billigare Bradlin som också funkar. Men jag skaffar den här då den ska vara lite bättre på att komma upp i temperatur, framförallt när det är kallt ute. Smart Fritid har också väldigt bra guider på nätet om hur man röker och sådär. Så att, men vi ska titta lite mer på den här och ni ska se hur det var när jag satt ihop den och med mera. Men då har vi fått bort lite kartong. Ska vi öppna första gången och titta? Kan du se det själv där, plunken? Tysk apparatkabel, strömkabel. Här är bra. Krokar. Det här gissar jag. Då har vi röken här. Kommer ju bara med ett galler, men jag tror att det räcker faktiskt. Man har ju en hel del krokar där att hänga upp i. Sen är det meningen att fett och grejer som droppar ner från det man röker, det åker på den här plattan och ner i den här. Och sen finns det en till här där spånet kommer ut. Det ska ha vatten i båda när man röker. Man stoppar alltså i spån där som transporteras in med en skruv och värms och röker. Och sen så trillar det ner i den här skålen och den ska fyllas med vatten. Men sen har jag den här kallrökningsadaptern också som vi ska koppla på sen. Då blir den, flyttar man ut den där och så att det blir kall rök genom den här långa. Men vi börjar med att röka in nu skåpet utan kallrökningsadapter. Eller inte röka in utan bränna in så att få bort eventuella rester av konstiga smaker och dofter innan vi ska in kött på riktigt. Det är intressant. Det är inte så himla mycket värme som försvinner från själva skåpet. Den är bra isolerad alltså. Nu är den 120 grader och vi ser skorstenen är varm. Den här kontrollenheten styr då
Men också ett värmeelement här inuti. Och det finns en väldigt bra termostat i den här. Jag har testat. Den blir väldigt exakt. Ställa in här. Temperatur. Idag röker vi med al. Det är en skruv här nere som skruvar in spånet och värms upp. Här slår vi på värmen och så ställer vi in 75 grader. Ska vi prova kött nu då? Att de här bitarna som det står al och al vanlig salt, det ska vi prova först. För att alla som inte är den, som är al vanlig salt, de är gjorda med nitritsalt. Vet ni vad nitritsalt är? Köper ni rökt kött på affären, då är det alltid nitritsalt. Och det gör att det blir så här rött, men också att det är visst bakteriedämpande. Det är ingen smakskillnad på den. Så jag tycker att den med nitritsalt har som en liksom, skarphet i. Samtidigt, det ser ju så mycket trevligare ut med det här färgen, eller hur? Jag tycker nog att bok var bäst. Det ska jag också ta. Jag tycker al är bäst. Jag gör köttband. Ja, om man jämför dem, ja. Ja. Nu tycker jag nog bok och al utan nitrit var bättre. Jag kände lite Eller grann att man drog ner salt. Det blir för mycket salt. Ja, men jag tror att jag kommer köra al. Men gå ner till sådär 7% i salthalt.